det är mer läsning. Det är ju när användarbasen är mycket större så kommer hårdvaran rätta sig efter konsumenten. Så det är mer early adopter. Jag ser framför mig en läsning som kan se ut som kameror. Som kameror. Kan man ta min bästa sida? Helst armen. Hur känns det? Är det nervöst? Det känns som klockrent. Det här är alltså ett test som ingår i biljettpriset. Värt 500 kronor. De flesta blir positivt överraskade. Vad har du några förhoppningar? Vad vill du hitta? Jag vill bara ha en statuskoll, ett referensvärde och jämföra med senare. Har du gjort det här förut? Jag var med i det här Life Gene forskningsprojektet som jag tror Karolinska står bakom, som också är gratis test. Jaha. Vad hittade du något speciellt senast? Nej, jag var ganska nöjd med resultaten. Så det var en bra känsla. Ja, så här kul har vi alltså. Men krav var väl ganska hårda krav på att det ska vara ekologiskt och att man ska kunna kolla, eller? I rest my case. Ja, men vilken märke... Ja, men det är klart att ett krav med kaffe är bättre än ett vanligt. Ja, men hur vet man att det är ekologiskt då? Om de är certifierade, alltså det står på dem. Ja. Men med vilken certifiering? För det finns ju 100. Ja, precis. Och det är ju djungeln. Alltså jag skulle säga så här, du vet ju inte om de som plockar de här kaffebönorna mår dåligt. Alltså det här bulletproof det är ju inte egentligen ett ekologiskt kaffe, det är ju mer ett biologiskt kaffe. Det är liksom ett upphöjt kaffe. Ska säga. Det ligger över ekologiskt kaffe. Ja. Men hur i framtagning av man tvättar ju det för att tvätta bort nikotin och sådana saker. Innan man rostar det. Och sen pussar man ner det i påsarna direkt. För att inte nikotinerna ska kunna komma tillbaka och bildas igen. Men hur har ni kunnat kolla liksom förhållandena från ursprunget och sådär? Ja, det kan vi ju inte riktigt göra. Det är, alltså, men så långt det går? Liksom. Så långt det går så vet vi att det är korrekt gjort. Vad exakt innehåller de här Bulletproof Coffee? Vad är exakta innehållet av det här? Alltså Bulletproof Coffee består av kaffet då. Som är kaffebönor. Och sen är det smör i kaffet. Och sen är det en kokosolja då som är en brain octane. Man kan lika gärna ha en MCT-olja. Men brain octanen är liksom lite, ska man säga, starkare. Nutritionsmästaren Jonas kan bättre om det där. Men det är en syra då som är bara, eller en sån olja, del av oljan som är kvar. Kan man förklara på något biokemiskt sätt varför är Bulletproof så mycket bättre? Alltså det är bättre att lägga till smöret för att effekten av koffeinet förlänger. Alltså så fettet gör så att själva kicken av koffeinet sprids ut mer. Det är lite som partypissar som tar lite... Ja, som dricker vatten lite då och då bara för att inte förlänga fyllan. Ja, eller som tar grädde innan man går in på krogen. Ja, men precis. Ja, precis. Så du gimsar. Ja, precis. Ja, okay. Så det är väl den bästa förklaringen. Alltså förhållandevis lekmannaförklaringen. Lekmannaförklaringen. Så Jonas kan det mer kemiskt. Yeah, and with IGM then the idea is also to get all of this publicly accessible. So the genes that we create, mostly for the proteins that we want to attach here, we're going to into a public registry. So whoever of the biohackers wants to make those proteins at home, they can. And yeah, in that sense You can make your own wound healing patches. Yes, you can. Background, that's cool. The one tiny issue that might be is that so we're working with this company which makes the spider silk, and that's from their side they're obviously not very into the idea of open source because that's a product they're patent, so there's promoting, it's patented, etc. But yeah, the proteins you can make them yourselves. Yeah, and there are already IGM teams like producing it for the spider cells. So it's always a way to cooperate with.
So what kind of journalism do you I'm like? actually a student still. So I study in Uppsala. There's an hour here. And this is going to be my sort of exam. Jag tror att det är helt enkelt... Det känns som att den kämpar emot. Du har integritet, kan man säga. Det jag har gjort alltså är att jag har hackat mig in i hans kropp via att den elektricitet som genereras i mina muskler förs vidare hit och in i hans bollmjölnär. Så att hjärnan kommunicerar med med nervsystemet med elektricitet. Men nu kidnappade jag den här nerven med min elektricitet. Kan man enkelt förklara det så? Valdemar Ingdahl. Skulle vilja testa human interface? Human... Ja, men det är den där när man kan... Har du lika stark viljestyrka som... Den har jag provat. Som Bengt? Du har provat det. I mean, originally the idea when it popped up, that was like 7 years ago or something, was that you have data and that just gets sort of put on the net, the raw data, and you've got people from all over the world looking at it, and as a community interpreting it, and that's the kind of manpower that normally we don't get. And especially when you look at, actually, how was the guy from Peru and Brazil, how was it called that they were working on? The presentation. I'm sure you've seen it, you know, the robotization. Standardize some basic lab techniques so that they can save time and invest more on the design process. Manpower tied throughout. I don't remember the name of the... Yeah, well, anyway, you know that there is a problem with DNA sequencing and so on. We're generating data more quickly than we can actually analyze it. Right. So you can get so much data, and it just, as a single researcher, it's not possible to interpret it all. And I think if you teach people basic skills, they can help even with those more advanced parts of science. And there was actually also a very interesting project with, it's called the Human Protein Atlas. So they want to find out where every single protein that exists in humans, in which tissue it actually is, in which organ, right? And they have the same problem. They generate so much data, they cannot analyze it all. So they cooperate with an online game. Yeah. I forgot its name. EVE Online. Yes. Right. And I think it's, if you help analyze one image, for instance, I think you get to travel in the online game faster. No, it's more just like just the thing is, you play an entire galaxy, like, and it actually takes time to go from place A to place B, and as a time waster, like, you can just, you know, do that. Like, there's like a mini game. You can just Google citizen science and human protein atlas, and you'll see it. It's really cool, and they're thinking of other things, not just video games. So with that, you know, we really need to, I think we need to get the community involved in science, because right now it tends to be scientists doing their own thing, and we're somewhere in a soap bubble floating away into space. And that's not the point, that's not what we want to do, and that's why we have IGM, and that's why we're here. Right. Thanks. So let's see if I managed to get it right. There you go. Can you close your eyes? Okay. How do you manage that? The one unidirectional flow. How do you manage that? We have to. I mean, we have to switch the signals. Thanks. So I'm gonna need a new one. Can you try to resist? Oh. Should I crank it up? Yeah. Should I crank it up? Yeah. Okay.
Jaha, det var inte värre. Taggade flera veckor. Sen får ni här lite. Här då. Perfekt. Jag kommer egentligen bara bli för det här känns ju mer än själva grejen. Men fan vad roligt. Bank är verkligen the holy grail. Men som sagt, när ni är på tillstånd. Vad har ni för passeringssystem? Det är vanliga plastkort. Okej, men är det Mayfair eller det skulle jag tro. Jag har inte kollat, men jag tror det. För de här är lite svåra. Ja, precis. Så det är 13,56. Egentligen alla telefoner så kan kolla ut systemet. Här kan vi logga in och komma in för access till kopiatorer och grejer. Men är det rätt ställe för det? Jag tror att man här så att det problem mot